Jag ska nu visa lite kort hur man skapar diagram i Google Drive. Och då går man in på skapa och så väljer man Google kalkylark. Och när vi är här, då kan vi fylla i de uppgifter vi vill göra ett diagram av. Och då gick jag in här och tittade på Nordens invånarantal. Jag tänkte vi tar de fyra största länderna i Norden och så ska jag avrunda de här lite siffrorna. Så gör vi ett diagram av det för att visa befolkningen i de fyra största länderna. Då skriver vi Sverige och det var 9 740 000 om vi avrundar lite. Danmark 5 560 000. Finland 5 470 000 och Norge 5 051 000. Om jag nu vill visa det här i ett diagram så kan jag bara markera det jag vill ha med i diagrammet, sådär. Och så väljer jag infoga diagram genom att klicka här. Och då får jag förhandsgranskning direkt på vad som finns. Och då kan jag ha till exempel ett liggande diagram, liggande stapeldiagram. Men jag kanske hellre föredrar ett stående. Ett cirkeldiagram kan jag göra av det. Man kan också göra linjediagram. I det här fallet passar inte linjediagram så bra. Så att jag väljer nog antingen stapeldiagram eller cirkeldiagram. Om vi nu väljer ett cirkeldiagram så klickar vi infoga när vi är nöjda. Sen finns det lite andra inställningar man kan göra och det kan ni testa er fram lite själva. Så jag visar inte allting nu. Då får vi fram det här diagrammet. Och här kan man också testa sig fram lite. Klickar man på någon av de här fälten kan man till exempel byta färg. Sådär. Om vi kanske vill ha den lila istället. Klickar vi på diagramrubriken kan vi byta namn på den och kanske skriva det befolkning. Och här kan ni testa er fram lite själva vad man kan göra. Men ni ser att det är ganska enkelt att skapa diagram på det här sättet med hjälp av det här programmet i Google Drive. Sen kan man använda de här diagrammen och till exempel klippa ut och klistra in i ett dokument om man kanske vill ha det där. Jag ska visa hur man gör ett linjediagram också. Men då ska vi ta lite andra siffror. För att när man gör linjediagram så brukar man handla om att någonting har förändrats över någon tid. Och det har det inte varit i det här fallet. Så att jag har gjort ett nytt blad här. Och det här är befolkningsökningen i Stockholm. Från 1950 fram till 2010. Och då har vi fyra värden där. Och nu har jag skrivit in det här i förväg. Det som är viktigt när man gör en sån här. Det är att det som de här åren det handlar om. Att man skriver år 1950. Och inte bara skriver 1950. För skriver man 1950. Då tror programmet att det här bara är siffror det handlar om. Och då blir det inte ett sånt linjediagram vi vill ha. Så det är viktigt när det handlar om årtal att man skriver så här år 1950, år 1970 och så vidare. Sen gör man likadant som vi gjorde innan. Markerar alltihop som vi vill ha med i diagrammet. Klickar på den här diagramsymbolen. Och då föreslår den igen olika typer av diagram. Och här passar det ju bra med ett linjediagram för att vi ska visa vad som har hänt under en viss tid. Stapeldiagram skulle kunna funka, men till exempel ett cirkeldiagram passar inte alls för det här. Men det här ser bra ut och då kan vi se hur det har ökat under de här åren. Och då väljer vi att infoga det. Och likadant här kan man ändra olika saker genom att klicka på dem om man vill ändra färg på någonting. Eller ändra diagramrubrik eller annat.